Oj, klockan är 5:05. Och nu gäller det att väcka de här personerna för att sedan ge dem ledtrådarna. Antagligen blir jag lynchad. Och jag tror vi börjar på en gång. Har du kamera med mig? God morgon. God morgon. Du ska få en liten ledtråd där bara. Och vi ska inte komplicera det här med tanke på att det är lite svårtalat på morgon. Vi ses om en kvart. Vad är klockan? Ja, hon är bara strax 6. God morgon, lilla gubben. God morgon. Du förstår att här kommer jag med lite ledtråd. Redan? Ja, tyvärr. Hej, kollega. Jag kommer med lite ledtråd här. Och, innan frukost? Ja, frukost får du på plats, kan man säga. Ha en trevlig dag. De skulle nog vilja hyvla mig i bitar. Men det skiter jag i. Därför de ska inte hoppa på Brönberg, för då blir det 10 gånger värre. Det är inte särskilt likt. På det här låter som jag inte förstår det. Där är stämningen hård, men den är jävligt jäklig, va? Vad gör du? Ska du göra det olyckligt? Ska du göra både dig och mig olyckligt? Och det här är Captain James. James! Det är klart att det är en genial plan, visst är det det? Stackars vattenstålare! Stanley Garner, det är jag som bor i våningen ovanpå. Och du är snut, va? Du skulle klä en svinpäls. Var det inte för sent? Välkomna ut. Varsågod. Så. Så ställer vi upp och så här ska jag berätta lite grann vad det handlar om. Man kan i alla fall säga att det här var nog. Den här klädkoden är väl kanske inte vad ni är vana vid riktigt. Och nu skulle jag vilja att vi kliver upp här på vagnen. Tack. Vilka tre stycken tre på vänster sida. Oh, Gud, håller det här, ja. Och två stycken på höger. Luta er tillbaka och njut. Eftersom ni inte har fått någon frukost så kan jag erbjuda er här olika tilltugg till kaffet. Jag avstår helst för att kommentera Ulfs väckning. Det var inte roligt. Speciellt med tanke på att vi kom i säng så där vid, ja, vad var hon? 12:30 eller? Jag tyckte att bara jag fick på mig kläderna och kom upp och fick kepsen på mig och satte den där, så tyckte jag var jättekul. Nej då. Den mjölken skulle ju användas till kaffet. Ja, nu skiter vi, oj! Ja, som ni alla förstår så finns det ju en anledning varför vi är uppe så här tidigt. Ja, ja, men ska mjölka står vi så fort. Ja, det är inte alls säkert. Men du vet, då får vi hoppas att vi inte bara ska sitta så här hela dagen. Släpp ut oss! Här kommer nya boskapet. Så. Kon har väntat en hel timme, så de har det. Nu är det bara att sätta igång. Ja, då är det bara att sätta igång. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton field. Men du, att den där kon står så stilla och fint. Och ja, de vill bli mjölkade. Ja. Så, nu går vi till nästa. Tar vi nästa. Ja, men gud så fin då. Ja, man blir ju nästan lite religiös. Ja, precis. Det är som att komma in i kyrkan. Om man ska få Stockholmsfolk eller storstadsfolk att vara tysta, så tror jag man ska ta in människor i en bondgård, va? Jag tror det är bättre än i kyrkan faktiskt, för det, man blir nästan tjutfärdig. Här har du en kalv också. Två kalvar. Två kalvar. Hej, kalven. Ursäkta mig. Jag får ha. Först får vi ha. Men jag hittade inte. Ja, men jag försökte sätta på den där mjölkapparaten där. De känner ju direkt att nu står det någon fummelfinger här liksom. Ja, men kom nu här. Så. Så. Nu kommer det mjölk. Va? Lillekyss. Åh, oh, vad du klär dig katt. Och du klär dig katt. Ja, de hade ju två kattungar där inne som var helt ljuvliga. Och sen är det häftigt att se hur han känner sina djur. Han klappar på dem och han pratar lite med dem.
Det var en gång två systrar i en liten by. Den ena var begagnad men den andra var ny. Den ena var charmerande, den andra var skön. Den ena var ett krång. Undrar man är glad för vår arbetskraft. Var inte så mjuk nu, det är ingen ballad. Chop chop. Chop chop. Titta, nu kommer nästa gäng. Kusser här. Nej, men kom lille vän. Kom här du. Kom så. Kom här. De måste ju tycka det är härligt att få komma ut så här. Det var sista va? Det blev fint. Eller hur då, Dan? Jag tror jag. Ja, då ska vi stänga här va? Jag hoppas att ni inte haft för mycket besök. Inget besvär, Ulf. Tack snälla du för idag. Och det gick ju hyfsat, får vi säga. Och det var trevligt, det var ju vanligt folk. Ingenting konstigt med dem. Ja. Vad tänker ni på för film? Ja. Vad vi tänker? Ja. Sista resan. Den sista färden. Sista färden. Ja. Burt Reynolds. Vem gör grisen? Jag. Vad heter han? Ja, välkomna till frukosten, därför att det blev ju så kort och konstigt i morse. Hur vill du att vi ska sitta då? Ja, det är uppspelningen. Ja, men titta här då. Vi sätter oss ner, eller? Ja, titta på blåbärsrisen. Vi var ju tvingade att göra så här, därför att de där stackars korna, de blir ju helvete skval om de inte blir mjölkade på tider. Så. Ja. Men jag hoppas att ni tyckte det var något sådär intressant. Ja, alltså. Ja det var ju... Vi var så rörda. Ja. Men ta lite kaffe, här finns smörgåsar. Men jag tänkte bespara er med frågor, så jag tänkte göra lite resumé. Så ni vet vem jag är. Mm. Så kan ni ägna åt kaffet och smörgåsarna för att... Men man kan, om man har frågor får man ändå ställa dem. Då får man ställa dem. Mm. Då är det så här att jag är då född 7/4/47. Mm. 7 april 47, jag är vedur. Mm. Och mina föräldrar planerade mig, de var gifta och allting var frid och fröjd. Ja, min första barndomsminne, det är väl egentligen när jag gick med tummen i ett spårvagnsspår i Bromma. Mina föräldrar rundade var jag hade tagit vägen. Och det var någon som hade hittat min Ockeby. Och då gick jag fortfarande med tummen i spåret. Den stora kärleken var ju mamma. Men pappa var den stora idolen. För pappa var ju då, han var lite idrottsman, han var innovatör, han var företagare. En ganska auktoritär person. Han och jag flyttade sedermera ihop. Mina föräldrar skildes 1958, då var jag 11 år. Och på den tiden var det väldigt unikt att ena barnet flyttade ihop med pappan. Men mamma och jag stod inte ut med varandra. Så jag är egentligen uppfostrad av min far. Men av min mor också. Men min bror bodde kvar hos min mor och jag bodde kvar hos far. Och då kan jag samtidigt nämna att vissa anklagar mig för att vara väldigt pedantisk och ordningsam. Och det kom sig av att min far hade hjälp hemma i sin våning på Östermalm. Och då tyckte jag att den här hjälpen fick så bra betalt så jag hade så dåligt med fickpengar. Så jag frågade pappa, kan inte jag få göra det där? Ja, vad menar du? Ja, jag kan väl städa. Jag kan väl städa och fixa. Om jag får lite, ja. Och då skrattade han och sa, ja, försök det du. Och då var inte jag mer än 12-13 år. Han åkte iväg på en utlandsresa och... Jag höll på varje dag i 5 eller 6 dagar. Bonade golv med en gammal bonmaskin, plyschgardiner, sög dem, tvättade fönster, du vet, höga fönster. Mm. Och gammal parkett och så här, som knallrade, du vet. Och så kom min far hem, går in precis som vanligt. Mm. Och så sätter han sig i sin lappfotölj och sen ska vi, hur har du haft det? Jo, det är bra, så här. Men du, ska vi inte dricka lite te? Jo, säger jag. Ja, du, ta med dig skorporna. Så jag gick ut i köket, fyllde på serveringsvagn, gick hit med teet och så tog han en skorpa och började tugga. Och allt rasade ner på golvet. Jag höll på att bli tokig. Vad gör du? Ser du att jag städar hela våningen? Så jag var ju där och tog upp direkt. Och du vet, efter en sån upplevelse, när du har gått omkring i 5 dagar och städat efter skolan samtidigt som du gjort läxor och så vidare, så tänkte jag, det här gör jag aldrig om. Jag gör aldrig om det. Så att därav, så fort det blev lite stökigt någonstans, så var jag där och fixade till det. Va?
Han har aldrig förklarat någonting förut. Har jag bara tyckt att man märkligt håller på att tjafsa för en jordnöt eller så. Men om man får en förklaring till varför, som han berättade den här långa historien. Och det skulle han ha gjort till mig, tycker jag, för länge sedan. Så hade jag förstått det där mer. För jag tyckte att det var fånigt att hålla på att ligga och rätta in matten och hålla på och bry sig om jordnötter och sånt där. Fast det där går att jobba bort alltså. Ja, det faktiskt. Gör det säkert. Ja. Men för att fortsätta där vi var så gick jag sedan på Tekniska Real och sökte in på teknisk och gick på teknisk, men mina humanistiska intressen tog över. Och det var ju föräldrarna som valde bana åt den. Men så sökte jag till Kalle Flygare och kom in. Och jag gick provmånaden ihop med Christer Pettersson. Va? Va? Är det sant? Ja, jag gjorde det. Den Christer Pettersson? Ja. Och du vet, det var ganska fascinerande därför att han kom ju dit i klubbkavaj och välvårdad och verbal och vad du vill. Och samtidigt då så sökte jag in till Balettakademin och gick parallellt Balettakademin. Va? Karl Frygares skola, pluggade och för att finansiera allt detta så jobbade jag på nätterna på sjukhus. Och sen så blev min far så förbannad på att när han fick reda på att jag gick på den här scenskolan så att han åkte ut och hämtade mig rent ut. Drog ut mig från lektion. Så. Nej, va? Ja, jag gjorde det. Hur gammal var du då? 17, va? Så att jag fick lämna hemmet och klara mig själv. Helt enkelt. Jag gick på auditions och allt möjligt. Och 1966 så debuterade jag på Skolteatern på Riksteatern. Hår, hair. 1968. Jag var förlovad med en mulatska som hette Victoria Pandelides. Jag hade filmat i Grekland. Jag hade fått en agent i staterna. Trivdes inte med att vara utomlands i den hierarkin. Jag tog mig hem och gjorde en audition på Skala. Men meningen var att den jag var förlovad med skulle göra audition. Och jag fick en roll i Hår. Som jag inte hade räknat med, utan meningen var att Vicky skulle ha den. Jag kom dit i kommer jag ihåg, kostym och väst och en tab, krag och kråsnål, eller jag vill säga. Men sen satte jag på mig en peruk och blev hippie och sen gick jag hem i min kostym igen. Så att jag hörde ju inte till den där världen överhuvudtaget. Även den ensemblen betraktade mig som en udda figur då, eftersom ja, man var vattenkammad och fin helt enkelt. Exercise, som var den första tv-produktionen som jag gjorde. Det är inte sant, grabbar. Klockan kvart i samma kväll så sitter en ensam kille på sin säng och putsar sina permissionskort. Det var ett ämne som handlade om vapenvägran. Och det var väldigt aktuellt då. Och där gjorde jag tydligen ifrån mig så pass att Hans Dahlin, som var regissör och även medverkade i Exercise, och Edvin Adelsson, som skulle göra Mark Rells i Vadköping, fick se det här och tyckte att han skulle vilja träffa mig. Edvin Adelsson. Johan, du går inte med grevinnan numera. Häradshövdingen tycker inte om mig. Tycker han inte om dig? Tycker han inte om dig? Han bad mig dra åt helvete. Låt mig vara fri. Under repetitionerna och under inspelningen så var det lite konfrontation mellan Edvin Adelsson och mig. Han var ju van att bestämma och han var lite feodal av sig. Så här. Gör så här. Och då sa jag, snälla farbror Edvin, jag hade inte tänkt mig så. Då tvärstannade ju han undrade ju vad är det frågan om. Men vi lyckades hitta varann. På något underligt vis. Han blev min andra pappa, Edvin. Och pappa blev ju svartsjuk på honom. Alltså. Mm. Och det var en konflikt. För jag umgick sig med Edvin. Var ju hemma hos Ulla och Edvin. Och... Om jag nu inte hade brytt mig om mina barn. Och har ångest för det och tycker att det är jättejobbigt. Och någon annan, och de tyr sig till någon annan. Så är det klart att jag också skulle tycka det var jobbigt. Så att den svartsjukan är inte svår att förstå. Efter ett antal år jag hade varit i yrket så ringer han mig och säger jag vill prata med dig. Jaha. Och så sitter vi där och säger så här. Ja du håller på med det här du.
Och egentligen behöver jag ju hjälp på firman och så. Och jag har varit och tittat på dig. Utan att du har vetat om det. Du gjorde någonting av Tjekov och sprang omkring i linnekostym. Och du gjorde något sotare i minst en stad var det väl. Och ja, så var du ju på Sanders och gjorde den där hippie-musiklen. Men det är konstigt. När du går ut på gatan så är du lik förbannat ingenting. Mm. Och det var vad jag fick höra. Och det var hans uppfattning om vad jag sysslade med. Och det i sin tur ledde till att jag ska visa gubben. Mm. Så att jag startade ju RTV en gång i tiden och produktade då producentekvationer och körde igång egen verksamhet. Och då hade jag ju 17 team runt om i Sverige. Mm. Oj. Som omsatte 12 miljoner på den tiden. Och då kom ju Magnus Brigget från TV4 och gjorde reportage om det här produktionsbolaget. Och då hade pappa sett det. Det var ett fint kontor. Och det var stort. Det var mycket folk. Du var en lite impad. Ja, du var en lite impad. Men du var aldrig så förbannad så att du liksom bröt med honom. Utan du lät honom få säga det och så bevisade du någonting annat. Jag tycker det var ganska storartat ändå av det att du tog emot och gick dit och mötte upp honom och så vidare. Jag älskade min far. Mm. Det. Men, var det en av anledningarna till att du bildade det här produktionsbolaget, RTV? Alltså för att göra honom lite mer nöjd? Anledningen till att jag var tvingad bilda RTV var att jag startade Thalia-förbundet. Mm. För då fick jag yrkesförbud. Va? Ja. Varför det? Varför det? Jo, det var ett därför att jag opponerade mig mot Teaterförbundet och det skulle jag aldrig ha gjort. Det var inte bara jag, det var flera stycken. Jag var medlem nummer 2. Ja, tror jag. Du var lojal. Mm. Han är ju väldigt rak. Han säger ju ifrån när det är någonting som känns tokigt. Man trodde ju att han var att han inte var en sån där som var speciellt solidarisk. Jag trodde att han var mera sådär att han tänkte på ja, nu ska jag göra min grej och sådär som man måste tänka i och för sig. Alla de projekt som jag hade framåt, de bara gled bort. Alltså jag fick ett form av TV, alltså TV. TV, ja. Och ja, det var över hela vägen. Det var precis som folk var skraja för att jobba med mig och att jag var en jävla borgarbracka och men allt det här gjorde jag ju för artisternas skull. Jag gjorde det ju inte för min egen skull. Precis. Men jag tycker inte vi pratar med er just nu. Vi gick upp tidigt och så här. Och jag hoppas att ni orkar. För jag har en liten aktivitet på G här. Jaha. Ja, som är lite småkul. Ni får se. Men okay. Vi lyfter på oss nu och så går vi upp den vägen. Ja. Ja, kom igen där. Som ni ser står Gert här igen som körde oss med traktorn. Ja, hej! Han är inte bara bra på att köra traktor utan han är bra på andra saker också. Vi ska nämligen skjuta leduve. Wow. Ja. Okay. Och Gert får börja med att introducera oss lite grann i det här. Och då föreslår jag att du börjar med damerna. Då ska jag fråga er om ni någonsin har provat på det någon gång tidigare. Aldrig någonsin. Då börjar du. Mm, jag börjar. Ja. Nu osäker är jag så tryck inte på att trycka nu. Nej. Och så säger du pull, så kommer det. Pull! Åh, fy fan! Vad det smalt? Vilken jävla smäll! Ja, det var lite för bråttom där. Nej, men det är ju hemskt! Är du beredd? Ja, det vet jag inte, men jag får... Då säger du pull, så kommer det. Pull! Ah! Fy fan! Aldrig i livet mer. Eller hur, visst är det läskigt? Det var det bästa jag har varit med. Ja, men då tar vi pojkarna då. Börja. Så säger du pull, så kommer han. Pull. Bra. Ja, du är så nära. Vad tyckte du, Niklas? Ja, jag är ingen skytt jag heller. Jag sa till Monica, när du där har du nog en som kan skjuta. Nej, så. Det är ju... Pull. Ja! Ja! Det var det värsta. Du har gjort det här för. Men det var bra för hans manlighet. Pull. Ja, det är bra. På raken. Okej, pull. Ja, det är klockan. Så är det här med leduv. Det har jag ingen aning om leduverskytte. Men det lyckades jag pricka allihop. Men det var ju snarare så att jag själv också blev förvånad. Ja, det är bra. Pull.
Snyggt! Ja! Du leder för närvarande med 3 träffar av 3. Du fick? 0. 0. Ja. Jag har 2 träffar av 3. Och nu fortsätter vi ner här, så kommer vi till nästa moment. Varsågod, vi går. Och nu är det så att vi ska skjuta pil, båge. Det här känns mer, tycker jag. Så mer, jag, mer Robin Hood. Vad kul, ja. Vad bra. Ja, tycker vi tar damerna först. Rak vänster arm. Ja, det är klart. Ja, sen släpper du bara när du tror att du... Oj! Oj! Inte så dåligt, va? Inte så dåligt. Tort, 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 tort. Ja, det är jättekul! Ja! Från klarhet till klarhet. Ja, tackar. Jag tackar. Jag blöjer mig över innan jag hinner göra en. Mer med höften. Ja. Ja, det var nästan. Det var nästan som kom över bäcken i alla fall. Det gjorde bäcken. Det gick lite bättre däremot på pilbågen. Där var det ju bara att vara stark i arm på något sätt. Och ja, jag fick iväg den i alla fall. Det tyckte jag var okej. Oj, oj, oj! Du tog en eld! När vi kom till pilbågen så är, jag känner mig mer som Robin Hood. Och det var ju verkligen min grej. Mitt i prick bara. Det var ju... Ja, det här var... Eftersom Dan var så mallig efter att han hade vunnit ledduvskyttet så var det jättehärligt att se den där pilen. Det var ju mest röta faktiskt. Ja! Det är ju ruggigt bra. Det är kanonfint. Ja! Ja, det är bra. Fy tusan alltså. Och så siktar du sen. Ja! Bra! Han har fortfarande chans att komma tvåa. Upp till ögat med... Ögat, ögat. Andra ögat är bättre. Nej. Andra ögat? Fan, det är inte 3 ögon. Det är några musiker som skulle lugna. Ja, det är bra. Jag ska be att få utse en vinnare i de här 2 grenarna. Och det blir inte så lätt. Därför att du vann den första grenen. Ja. Du vann den andra grenen. Det blir delat första pris. Och då gör vi så här. Ole, dole, doff, kinky, lörne, koff. Du. Va? Vi ska förflytta oss dit bort. Och sen ska vi utföra en liten grej. Okej. Följ med nu, grabbar. Kom igen nu. Hopp. Vi kommer. Ja, du vet, det här är nästan som att börja bli lite barn. Komma i barndomen. Det här är farliga grejer, vet du. Okej. Ja, det lyssnar nu. Du ställer där. Så? Och så ställer sig Marie där, vet du, Niklas. Och så har vi Danne här. Mm. Du är då den hedervärda vinnare, vet du, så du ska få utföra det. Ser du vad som står där? Ja, kassaskåp. Visst, vet du. Det kan vara klassiskt kassaskåp. Ja, men jag är få... polis. Jag är ju gren. Just nu är du till det. Det är ett hypermodernt schweiziskt precisionsarbete. Det är brandsäkert, dyrksäkert och sprängsäkert. Det är totalt omöjligt att ta sig in i skåpet om man inte känner till koden. Men vad gör vi då? Du, nej, du ska gå fram där, så ska vi se om du kan smälla upp det där. Grattis, säger jag bara. Lycka till! Först ska man dra upp den här. Ja. Vilken jävla smäll! Ja! Jag som har laddat den med lite gastrit och grejer. Och jag tänkte, det är väl en liten plupp liksom. Jag trodde faktiskt att, jaha, det här var det sista jag var med om. En tv-inspelning i Stjärnorna på slottet. Här finns det grejer, vet du. Nu ska vi äta lunch. Det är mycket skjutande här idag. Jag tar sallad där, helt enkelt. Gör det. Oj, oj, oj. Det här är alltså korvkaka. Det är inte något annat än mormors mammas korvkaka. Mm. Men du, när du, vad sa din mamma då när du började gå på Kalle Flygare? Och... Hon tyckte det var jättetråkigt att inte jag ville följa mina studier på tekniskt. Och... Vad hade du för relation till mamma? Sådär? Var du mycket hos henne eller var det pappa som... På slutet av hennes liv så var jag nästan bara med henne. Ja. Och då blev det en annan relation. Men jag gled ifrån min mor. Din brorsa, hade du kontakt med honom då? Under... Ja, det hade jag till och från. Men han var ju den kloka i familjen och han lyckades ju väldigt bra med sin utbildning. Och vad gör han för någonting? Han är företagare i staterna. Men jag kan nämna en annan sak i sammanhanget med min mor.
och då kanske ni förstår bättre. När jag var 13 år så fick jag mitt sista fysiska straff av henne. Och då gick ögonen ut och in på mig. Därför det hette nämligen, när man hade varit riktigt dum skulle man gå in på sitt rum. Man skulle dra ner rullgardin. Man skulle klä av sig, lägga sig på magen på sängen. Och så fick man vänta. Och så kom mor in med en rotting. Mm. Och så slår hon 5 rapp. Så att rumpan ser ut som ett hjulmönster. Och sen får man vänta tills det här mönstret är på väg. Och så kommer nästa rapp, 5 rapp. Och det fick jag sista gången jag var 13 år. Och då flög jag upp i sängen och sa, slår du mig en gång till så kommer jag att slå dig. Okay. Och på den vägen var det. Och sen var det ingen snack, för sen var det bara pappa. Pappa blev nämligen ombedd någon gång att nu är det din tur att slå dem, förstår du? Mm. Och han var ju ingen sån person som tyckte om våld på något vis. Då stängde han dörren och säger han så här, Ulf, ja, när jag klappar i händerna så skriker du. Så vi hade en uppgörelse. Men det är så ju han en... klappade och jag skrek. Där får du ung jävel. Och det där tyckte jag att det var ett sympatiskt drag att ta. Och så. Så han vann min sympati. Tänker du mycket på det här? Man får egna barn och så tänker man, skulle jag kunna slå min dotter? Aldrig i livet. Det finns inte en chans. Jag kan inte slå ett djur. Jag kan inte... Alltså när vi föste kor där då. Mm. Man behöver bara nudda dem i pinnen så vet de. Mm. Så att det där har jag svårt att förstå. Din dotter, kärleken till din dotter, hon betyder enormt mycket för dig, förstår jag. Ja, det kan man väl säga. Mm. Måste skärpa mig lite. Kan du räcka med vattnet? Självklart. Kommer här. Den enda sanna kärleken är väl egentligen mellan... barn och föräldrar. Mm. Det är ju som man kunde ha skaffat sig fler barn, men jag tycker att det hade varit lite ansvarslöst med tanke på vad man sysslar med och vad man kan prestera för dem. Och sen är ju det här med förhållanden och äktenskap och relationer, det är jättesvårt alltså. Men du lever själv nu? Ja, jag lever själv. Hur länge har du gjort det? Jag avslutade ett förhållande bara för 2 år sedan. Det har varit tungt sorgarbete kan jag säga. Mm. Men jag har bestämt mig för att nu ska jag leva själv. Du har ju spelat det mesta, både musikal och dramatik och fars och komedi. Skulle du kunna tänka dig till exempel att nu i mogen ålder göra en stor dramatisk roll? Ja, då ska jag överraska dig med att säga att det har jag gjort de sista åren ganska... Och det gjorde jag även på Stadsteatern under 14 år. Ja, men nu menar jag. Ja, framledes alltså. Där det inte är så mycket pengar att tjäna kanske, utan mera... Därför den potens som jag tror att du besitter. Alltså jag jobbar inte längre för att jag tycker att det är jättekul. Jag betalar inte för att jobba, det gör jag inte. Nej. Då gör jag en egen produktion. Ja. Då producerar jag själv. Ja. Dramaten till exempel, jag har blivit tillfrågad en gång under 44 år. Mm. Men Stadsteatern är ju mitt faders hus, som man säger. Du har gjort rätt mycket film också. Alltså dramatiska roller på film har du gjort. Tyvärr får jag göra lite för lite film, men... Ja, får du göra en egen. Ja, du får väl starta ett eget filmbolag också. Där det... Men du är väldigt förknippad med... Med Vanheden, Jönssonligan. Ja. Hur många Jönssonfilmer gjorde ni? 8. Jag är jättestolt över de filmerna. Absolut. Jättestolt. Men nu vore det väl aktuellt att göra en kanske? Nej, men vi är för gamla. Ja, men det är kanske lite småkul med pensionärs... Ja, det är ett avslutat kapitel alltså. Mm. Men däremot om man kunde hitta ett nytt komedikoncept som var minst lika bra, då skulle jag gärna gå igång med det. Det är inte så lätt alltså. Har inte du hittat din drömroll? Papparollen? Jo. Och då behöver man ju så många. Man kan inte leva på den. Det är svårt. Alltså. Ja, det är så. Absolut. Och, om det inte för Louisas skull kanske jag inte skulle jobba mer överhuvudtaget. Nej. För jag har så jag kan dra mig undan. Ändå har jag förlorat massor med pengar. Jag fick sälja mig ner ut i skärgården för att klara den här folkenkraschen. Och det var många var miljoner. Involverad i pengar? Ja, det var så att jag hyrde folken av den som hade hyreskontraktet. Och...
Han skrävlade om att han hade fastigheter i Bryssel och så vidare. Så vidare. Mm. Och då lånade jag ut till att börja med 4,5 miljoner. Oj. Som jag tog från egen ficka för att betala in hyrorna. För att kunna vara kvar med mina egna produktioner. Och då var ju sådana som Alla var där. Art. Jaha. Och så vidare. Så vidare. Jag hade ju 5-6 produktioner på Folkan under den här tiden. Mm. Det slutade med att de pengarna jag avsåg att han skulle betala hyrorna för, de åkte iväg någon annanstans. Och då skulle han betala tillbaka i september och årtalet behöver vi betala. Men de pengarna fanns inte. Så att vi förlorade ju kvadratiska summor där under ett och ett halvt års tid. Mm. Och till slut så säger familjebostäder till mig nu, som observerar i ett kommunalt företag, att vill du ha hyreskontakt i Brunnberg så cash is king, säger de över bordet till mig. Mm, och då skulle de höja hyran till det dubbla och då säger jag, det går inte. Så då sålde familjebostäder som ägde fastigheten och hyreskontraktet hela fastigheten för 73 miljoner. Och där försvann ju Folkan. Mm. Kardemumma, kaljära. Förfärligt egentligen. Ja. Men hörni, tack så hemskt mycket för att ni tillbringade lunchen med mig. Och nu är det så här att nu lugnar vi ner oss ett tag. Och så åker vi till slottet och sen så gör vi vad vi vill. Sover eller badar eller vilar. Och så ses vi klockan 18. Ikväll. Tusen tack Ulf för det här. Ja, man kan tack inte så jättemycket. Det var väldigt, väldigt gott. Det var väldigt god korvkaka var. Hej Ulf. Hej Ulf. Min namne. Vad trevligt. Du, vilken mat du har gjort. Tack snälla. Du, sen har du faktiskt valt någonting annat som man inte äter så ofta. Nämligen kalvfrikadeller med dillsås. Ja. Du får bestämma storlek på frikadellerna. Den är för stor. Den storleken, är det okej? Underbar storlek. Lite mat i alla fall. Det här kan jag säga, det är absolut min favorit. Jag tror faktiskt att de kommer att tycka om det här. Jag är ju tokig i det här med viner och sånt. Mm. Men framförallt gör jag ju det här dryck. Ja, det är väl i så fall öl, vatten. Öl, va? Mm. Ja, öl och vatten. Mm. Men sen, frikadellerna, sötsurt. Ja, jag tycker ju mjölk. Men jag är väl inte riktigt naveln. Men ska vi chocka dina kompisar? Och servera mjölk? Servera lite mjölk. Ja. Är inte det jätteroligt? Mitt upp allt efter alla dessa 4 dagar. Kanske de uppskattar. Vet aldrig. Tack sen, Ulf. Tack själv, Ulf. Underbart. Hej då. Hej då. Ska jag ta dem där? Ja. Tack. Åh, gud vad gott det här ska bli. Där sätter vi Dan idag. Som vanligt så har jag faktiskt ingen bestämd fråga inför kvällen när det gäller Ulf. Men du kan ge dig fan på att det dyker upp något. Och så sätter vi Monica här. Och så sätter vi Niklas och Marie här. Och sen är det den eviga singen som vi sätter där. Och som ni ser så är det ju vinglas här. Men de som föredrar att dricka mjölk, de kanske kommer att uppskatta den ännu mer om man dricker mjölken ur ett sånt här glas. Och idag blir det inte riktigt som alla andra dagar, utan det är Campari och soda. Ja, det är vanligt. Ja, med is. Ja, det här är man ju van att göra hemma varje dag. Ja, jag ser det. Det går ju så geschwint. Ja, det tillhör själva städrutinen. Städrutinen. Så, skål. Skål. Hoppas vi får en trevlig kväll. Ja, det får vi. Det kommer vi säkert alla gånger. Med lite prat och mycket sömn. Ja. Hur sitter vi då? Ja, nu ska vi se. Här sitter Marie, här sitter Niklas. Och jag tror att Monica sitter där. Och då sitter jag där bara. Ja, du sitter där på kanten där. Så, har ni hittat era platser? Ja. Ja. Varsågoda och sitt. Tack. Oh. Och då börjar vi med servetterna. Här kommer det nu öl och vatten. Det är vad som är att välja på idag. Ja. Det är ju perfekt. Ja. Jag ska inte ha öl, utan jag ska dricka vatten. Men vi andra ska ha öl. Tack, ja visst. Vad tycker du är... Vad skrattar du åt? Hela och halva. Hela och halva? Hela och halva. Ja. Ja, de är geniala. Det är kongenialt. Vad tycker du finns det bra svensk humor i Sverige nu?
Jag tycker att Killinggänget har varit... De har varit roliga, alltså, tycker jag. Och särskilt i början när de höll på i manegen och... Så tycker jag ju Robert och ja, hela gänget. Alltså, jag tycker hur var det att göra den där fyra nyanser av brunt då? Med, som var en mera allvarlig historia. Jag tycker att vi bryter. Vadå var med din dotter? Vad menar du? Jag är gosad. Gosade? Jo, vad menar du? Vi låg där i sängen med varandra. Vad gjorde du, menar du? Vi gosade. Berätta vad du gjorde, menar du? Ja, jag hade... Berätta! Ja, jag var mellan... Mellan? Ja, jag vet. Nej, jag vet inte. Nu berättar du vad du gjorde med din dotter. Ja, egentligen så är jag inte så särskilt märkvärdigt. Därför att jag gjorde en arbetsuppgift och gjorde den så gott jag kunde med en fruktansvärd roll. Mm. Och jag var ju rädd att man liksom skulle bli förknippad, men nu var den ju inte så stor. Så att... Men det som var roligt var ju att Thomas Alfredsson, han lockar ur det bästa ur. Han har en förmåga att vara pedagogisk som är sanslös, alltså. Men du säger ju ofta vad du tycker och vad du och sådär. Du startade Thalia, var med och startade Thalia-förbundet. Skaffade du en massa fiender i branschen eller folk som liksom... Ja, det tror jag. Ja, men känner du av det fortfarande? Har du fått lida för det? Och alltså kanske inte fått roller på grund av det och inte blivit... inte fått vara med i gänget? Jo, det har jag fått. Jag har fått, men det är klart det är många som vägrar att arbeta med mig, det är det ju. Ja, men är det så? Ja, det är det. Är det inte vad du tror? Nej. Är det inte många som har ändrat sig då under resans gång? Jo, det är förhoppningsvis. Ja. Varför har du alltid brytt? Alltså det har jag alltid undrat sig. Varför satsade du på mig? Varför satsade du på andra ungdomar? Varför har du... Alltså han ställer upp med råd och vad som helst. Har han råd eller pengar eller vad som helst så ställer han upp och finns där. Och det har jag alltid gjort för mig. Han har alltid liksom stöttat mig i den här branschen. Och det kommer jag alltid vara tacksam. Så för mig så blir han ju, eftersom min pappa dog tidigt, så har jag ju alltid försökt. Det är så naturligt att göra det. Man vill hitta en annan som kan hitta den, ja, eller få den platsen. Man behöver någon som tar det sig. Antingen som kickar i arslet och säger så här, skärp dig liksom. Eller någon som är, det var ett bra beslut. Eller som ger en... förslag på hur man ska fungera i livet lite bättre. Nej, men du har ett rättsspart. Du har satsat utan att veta om du får någonting tillbaka, ja. Vilket man inte tror om en människa som är. Men en av orsakerna att vi alla sitter här, det är ju att man någonstans tycker att det är roligare att ge än att ta. Ja. Mm. Och det är ju en grundprincip, skulle jag vilja påstå. Mm. Och för mig har det varit oerhört centralt. Nej, men gud, vad är det ni för oss? Vi måste skåla nu snart. Skål! Ja, nu ser man. Skål! Skål! Hej! Skål. Inte klok. Skål. Åh gud vad gott. Men jag tänkte så här, när jag har lyssnat på dig idag och vi har pratat. Du verkar så rationell med ditt arbete, med dina känslor. Du har liksom ordning och reda hemma. Du har ordning och reda i skallen. Har du lika stor ordning och reda här inne, i ditt bröst? Ja, förutsättningen att ha ordning och reda, det är ju att om jag inte hade det så skulle jag ha väldigt dålig ordning på det som är insidan. Mm. För alltså, det är ju också så att om man har ordning och reda omkring så är det inte en massa orosmoment som... När man arbetar, jag vill ha fokus på det jag gör. Mm. Och är det då så att det är någonting det där gör jag sen, då fixar inte jag det. Mm. Utan jag ligger framför... Ligger lite före. Ja, så man kan... Fokusera sig på det man gör. Mm. Det ligger en bunt räkningar som är betalningsföreläggande på. Är jag menar, det klarar inte jag. Nej. Och saker går sönder och det ska underhållas och sådär. Mm. De brukar säga det. Köper man en båt av Brunnberg, då är den bättre begagnad än ny. Och lika som en bil. För att jag är noga med mina grejer och jag respekt för det som jag har skaffat mig också. Därför att det innebär ju ett visst slit. Min far brukar säga att det är lätt att gå upp. Men det är ett elände att gå ner. Men kan du det? Kan du lita på folk? Svårt. Svårt. Det är som är med
om man säger mina kärleksaffärer. Mm. Där har man inte kunnat lita på vare sig mig eller dem. Och det är lätt att konstatera. Eller hur? Menar du? Ja, alltså, det tycker jag var bästa kommentar. Nej, men inte ekonomi, utan det är liksom jag älskar dig och det är bara du. Och sen kan jag, vad fan var det? Hallå? Och så... Och det gäller ju lika väl kvinnor. Ja, gud vad han är tråkig. Men det är mycket tråkigare när de har gjort samma sak mot oss. Ja, självklart. Då är det förfärligt. Ja, det är förfärligt. Men annars tycker jag det går bra. Annars flyter livet bra. Hur går bilen? Ja, visst. För att lita på någon är ju på något sätt att släppa taget lite. Ja, och släppa kontrollen lite grann. Du vill ha kontroll. Jag är kontrollmänniska. Det är jag. Men när du säger det där så måste jag ändå dra en historia. 2000 så gjorde Björn Gustafsson och jag en föreställning som hette Fullpackat. Och vi hade en liten sufflös där som satt på nätterna och gjorde bearbetningar i våra förmaningar. Och vi blev osams. Någonting så in i helvete. För jag gick ju på texten som jag tyckte att den skulle ligga rätt i mun. Och hon rättade mig hela tiden. Ja, jag förstår. Du vet, det skulle vara perfekt. Så här, snälla du, lyssna på vad jag säger. Och tycker att innehållet är det som står, så köper vi det, okej? Men hon envisade så. Till slut sa jag, herregud, nu får du lämna. Ja, hon gick därifrån och kastade manuset i golvet och så vidare. Så tänkte jag, herregud, hon kan inte hjälpa att jag är idiot. Så jag sprang efter henne och så lyckades jag ordna så att vi... blev vänner igen och hon satte sig och började. Så jag förklarade för henne hur det låg till. Och så här. Hon heter Nishti Stärk, om ni känner till henne. Ja. Och det är en fantastisk människa. Ja, men... Och en av mina absolut bästa vänner idag. Ja, men... Så visade det sig att hon hade lite jobbigt hemma. Hon var invaddad kurd. Mm. Och då hade jag en kusin som var överläkare på Karolinska. Som jag konsulterade och frågade, kan vi göra något för den här familjen. Och det är klart, det är ju väldigt hårt därför att föräldrarna var då kurder och hade skilt sig och hon hade en bror som var lite vrångstyre och då lyckades vi ordna så att han fick hjälp. Och ni tror jag blev jättevänner. Sen 2004 så kommer jag hem i augusti och min bror kommer och besöker mig hemma innan han åker till Amerika. Och då var han jätteförkyld. Och jag sa till honom, kom inte hit för helvete om du är sjuk. Och han hade feber och satt och snurvlade. Och jag vill inte röra Karin. Jag sa, åk hem med dig nu. Dagen efter vart jag sjuk, är klart. Mm. Och sen eskalerade den där influensan, eller vad det var jag hade. Så jag låg med 41,5 graders feber i 3 dagar. Och du vet, och jag tänkte, nej, imorgon... Dör man inte då när man ser det? Ja, det var fantastiskt för. Ja. Jag tänkte, nej, imorgon är det bättre. Jag får en febertopp och sen går jag över. I helvete. Tredje dagen så bara var jag helt väck. Då kommer Nishti ut. Ringer efter en ambulans. Och tar in mig på neurologen på Karolinska. Och de tar hand om mig och konstaterar stroke. Och då hade jag en blodpropp därifrån och hit. Sen satt hon på en pinnstol bredvid mig. I drygt en vecka. Och... min mamma lagade frikadeller med dillsås. Jag vägrade att äta sjukhusmaten. Jag kunde inte gå, jag kunde inte stå, jag kunde inte skriva. Jag kunde ingenting. Men i och med att hon fick in mig där i sista stund så klarade jag mig. Och det gick ju då med blodförtunnande och alla sådana saker och få mig på benen igen. Så att det kan jag säga. Och då var det så att min mor sa att jag, herregud, hon var nämligen emot alla mina kvinnor. Hon tyckte att jag skulle leva ensam. Alla. Mamma tyckte att jag skulle leva ensam. Ja, alltid. Ja. Vilken bra förebild. Ja, du vet, hon tyckte, nej, det är bara horor allihop. Det där skulle jag inte... Jag hade ju ett helvete, va? Jag ska be att få presentera kameran. Nej, ta bort den jävla horor. Så det där var ju ett elände. Vilken underbar mamma. Ja, visst, hör du. Vad fin. Men Nishti älskade hon. Och det var ju tack vare att hon gjorde det här. Och då, gud, vilken underbar människa. Oh. Kan du inte få ihop det med henne? Precis, det skulle jag också ha sagt. Tycker du inte det är kul att vara så folkkär som du? Alltså att, jag vet svenska... inte om det. Du vet inte Nej, om det? Nej, jag vet inte. Fattar du? Men det, att du är... om jag åker ut, jag menar, jag bor ju i Kungsängen. Jag bor ju inte på Lidingö, jag bor i Kungsängen. Ja. Och där älskar ju folk det.
och som det är runt omkring om det är i Sverige. Så. Ja, om inte annat så ska du veta det nu, om du inte visste det innan, att du är väldigt folkkär. Jag är en jättestor folkkär person. Men det måste ju ha varit också, men det, alla som ställer sig på en scen vill ju ha bekräftelse. Och det är kanske inte just publikens bekräftelse man vill ha. Vems bekräftelse var det egentligen som var viktigast för dig? Alltså det började med en kamp med familjen och ett intresse jag hade. Som jag som till varje pris skulle bevisa för dem att jag klarade. Ja. Och sen var det så att jag lyckades komma en bit och en bit till och en bit till. Sen var jag inne i maskinen på något vis. Mm. Mm. Och då tyckte jag, visst, då började jag lära mig saker och ting och... Mm. Och, jag menar, vid det här laget har man jobbat med de stora drakarna. Det gjorde man ju. Ja, men var det? Men det är aldrig så att jag har känt mig särskilt så där jättestolt. Därför det tog mig nog, det tog min far ifrån mig när han sa det där att jag har sett det, jag har gjort det. När du går ut på gatan är du lik förbannat ingenting. Ja. Och då, men jag är glad för att han gjorde det. För att det kan stiga något huvud och... Man får lite hybris och så här, utan det är ingenting som självklart. För nästa uppgift vet inte jag om jag klarar. Precis, precis. Det är fan. Vilken är den absolut svåraste roll du har gjort? Jag tror det var Shining City faktiskt. Som jag gjorde för några år sedan på Playhouse. För då pluggade jag text i 8 månader. Sen hade vi premiären på det där och jag fick ju väldigt mycket superlativer i pressen och så här. Då kändes det som en seger. Men det var ju en ångest från det man gick hem på kvällen till dagen efter. Så den gick man kring med ständigt. För får plugga varje dag. Men hur gör ni när ni pluggar in? Men hur gör du som kan spela liksom 200 låtar på en kväll? Vi tycker det är genialt att ni kan lära först alla noter och dessutom sångtext och allting. Ja. Så vi tycker att vårt jobb är jätteenkelt jämfört med era. Alltså det är ju det som är så konstigt. Men det är ju det att vi har respekt för varandras yrken. Och det är ju kul att vi har. Det är säkert många som ser det här som förväntar sig att jag ska sitta här och vara rolig här. Och det har jag lite ångest för faktiskt. Nej, har jag. Varför har du det? Ja, därför det förväntas att jag ska vara rolig kanske. Men har du lidit av det tycker du? Är det många som kommer fram till dig som sån där på tjena Sickan, fan. Ja, du sätter på ett charterplan och de får 3 järn i sig, sen är du kört. Ja, tjena, jag vet inte vad ni är det. Maja, kolla vem som sitter där! Du vet, det är rysare. Det som är roligt, det, och när ni pratar om Jönsson, och jag är faktiskt jättestolt. För när jag var ute på turné nu sist, så kom jag till Karlstad till exempel. Och då står en liten kille utanför scenengången med en hatt, vet du, och ett program och hela. Nej, hej, hej! Ja, men hejsan, hej! Jag har väntat på dig här. Har du det? Ja, jag är du vanlig, va? Ja, titta. Hatten och... Ja, du vet. Och sen skrev jag en autograf i programmet. Eller skit, stod och snackade med honom. Då blev jag så rörd, va? Ja, det är gulligt. Då blev jag så rörd. Och då tycker jag det är värt allt. Allt är så här i världen. Alltså. Nu ska jag... Titta efter dessert lite. Mm. Så kan väl ni väl nicka till under tiden. Vi kan nicka till lite. Vi kan sitta och sova lite. Ja. Så kommer jag sen. Tack. Bye bye. Bye bye. Det är ju roligt det här med... När som du pepåkade. Att, nej, jag skiter i det. Jag bryr mig inte om. Och så plötsligt så är det... Alltså den här dubbelnaturen som vi har. Men det, han är inkonsekvent. Och det är ju underbart med honom. Det är det som gör honom, tycker jag, att det är fantastiskt. Ja, han kan verkligen sitta och skälla och gapa och vara så... Och sen, det är skitsamma, det är skitsamma. Ja, det ber jag inte om alls. Och det ber jag inte smack om. Och så säger han direkt efter, så börjar han säga, så ja, det är den finaste jag har varit med om. Och det, du kan ju inte annat än älska en sån människa, det är bara så. Någonting har det. Oj, jösses. Det är ingen Ekströmskräm inte. Det här är med kärlek gjord. Jordgubbskräm, ja. Kan du förklara hur du har gjort det här? Alltså det jag begriper inte. Det är... Bara naturliga råvaror. Det är det, ja. Jordgubbarna, socker, citron, vatten. That's it. Det här är alltså världens käk, tycker jag. Ja, får ursäkta, jag tycker det. De får sen några goda skorpor till och lite mjölk. Det är väl Sverige? Ja, det var det. Det är ju någonting med det här. Grabbmacho-grejerna. Det är klart, att det inte, är naturligtvis. Som många män har, va, det här att det är, man bryr sig egentligen inte. Va, utan, och så ser man ju att det är ju ett
en människa som är oerhört känslig. Det är svårare att vara man och växa upp i ett samhälle och vara blödig och våga stå för det. Att vi har känslor och vi är faktiskt inte, vi behöver inte stå här hela tiden. Kan det vara så? Alltså, kan det vara skönt för en, säg då, macho skådis som många vågar ju inte alls. Nej, men det är ju just det som är problemet. Att det är just det. I modet. Just det som Ulf börjar ju närma sig, tycker jag också, i livet. Så att han börjar vilja det. Göra den här svagare. För att han har varit så liksom så här. Och han börjar närma sig just det ögonblicket som kan bli fantastiskt. Därför förstår jag att du har tjatat. Jag tycker du ska fortsätta tjata om det här. Vilken roll och vilken... Alltså, det vill han inte släppa till, men vi ska se om det går. För att jag tror visst att han har, jag tror visst att han skulle göra något sånt. Även om det var dåligt betalt. Va? Därför att det är ju de teatrar som gör sånt som jag tycker att han borde göra nu. Det är dåligt betalt. Va? Mm. Vad finns det för manliga roller som är sådär, som har nej, men jag skulle kunna tänka mig se honom. Till exempel, alltså, skulle han ju vara en obeskrivligt bra i Handelsresandens död. Okay. Som den där handelsresanden som är precis på väg utför. Ja. Och som har varit lite sådär glassig. Ja. Och du vet, får upp den där bruden på hotellrummet och ändå har sina grabbar och allt det där. Mm. Och frun, alltså han är, det är en sån perfekt ålder, ja, perfekt faktiskt för honom. Lite snygg och är på väg att bli lite äldre. Mm. Men vi har suttit här och planerat din framtid lite. Alltså, nu kan vi inte säga det helt enkelt. Eller ska vi inte säga det, Rolf? Jo, vi har suttit och pratat om... En handelsresandes död. Att vi hade velat se dig som i handelsresandes död. Det är väl en av de bästa moderna, i modern tid skrivna pjäser. Där jag tycker att du är... Alltså så handen ut i handsken för den rollen. Va? Det gjorde Claes Månsson så bra så det är svårt att göra om. Ja visst, nu har den det är smickrande att du säger det, men det, alltså, det är en fantastisk roll. Det förutsätter ju inte att man inte spelar den med. Den kan man göra på ett jävla bra man pjäs. Kommer ihåg den pjäsen, det är när pappan kommer hem. Just den här konklusionen och allt. Ja, nu är allting betalt. Huset är betalt, allting är klart. Så nu kan vi pusta ut och sen dör Karl. Så hur känns ju livet ibland nu? Åh, här nu. Inga räntor, ingenting nu. Nu kan jag direkt... Så dör man. Men det är väl en roll som du skulle kunna tycka... Jag menar, den skulle ju kunna vara jävligt stimulerande för dig. För du har ju hela den. Om vi nu ska sitta och rollbesätta här. Mm, det är kul. Ja, det är faktiskt... Men vad blir det nu då? Ja! Nej, men... Jordgubbskräm. Med mjölk. Soppa, skorpor. Och mandelskorpor. Nej, gud vad gott. Tack. Smaklig avslutning. Men vad ser du dig främst som? Ja, men du är ju entreprenör, kan man ju säga. Ja, men det är du ju. Du gillar ju businessen och du gillar att producera. Liten del av mig. Men vad är den största delen? Den största delen skådespelare? Självklart. Men då är det så här i ärlighetens namn att när man inte kan försörja sig som skådespelare i den utsträckning som man skulle vilja, då måste man skaffa sig ett annat ben att stå på. Jag kan säga så här då, eftersom jag sitter här och får prata. Att det är ju sällan eller aldrig som man möter kollegor och... Jag umgås inte så mycket med kollegor. Jag umgås mest med människor som ibland frågar en, hur kan du lära utantill? Och hur är det där och hur är det där? Och då är det ju befriande att sitta med kollegor och prata om det här yrkesutövandet och villkoren och så där. Det tycker jag har gett mig jättemycket. Kul. Jag är jätteglad att jag har fått göra det, även om det en del av ens integritet har gått nu, all världens väg. Men ska vi röra på oss eller? Ja. Tusen tack för en god middag. Tack för att du kom. Det var en väldigt speciell, rolig middag. Tusen tack. Jag hade en bild av er som personer innan jag kom hit. Och nu ska vi se om den bilden stämmer. För ni ska få en liten gåva av mig som ni kan hänga upp någonstans. Det här är Marie Göransson. Och vad är det här? Dramatenvagn. Ja.
Och vem sitter i den? Är det Janne? Janne. Gud, så. Sitter på en gred och sjunger och är överlycklig. Ja, och kvittrar. Ja, just det. Tack kvitt, så kvitt. Helst. Här har vi ängeln med en liten djävul på ryggen. Ja, det är så. Har du ändrat uppfattning, eller? Vad ska man säga? Jag tycker att jag läste av er ganska väl. Jaha, jag fruktade det värsta. Ja, och så kommer vi till kapitlet Ekborg. Den är överexploaterad rökta böckling. Som skjuter nu ur en kanon. Den där är väldigt roligt. Ja, jättefin. Jag så älskar det. Det var ju en chansning för att jag hade en bild av samtliga från början och mitt uppe så tyckte jag att det stämde ganska bra. Och samtidigt med detta ska jag då be att få överlämna morgondagen till Marie. Jag ska inte prata för mycket nu, jag ska ju prata imorgon. Ja. Det ska bli väldigt roligt. Sov gott och tack för denna jättefina dag. Och tänk på att vad som än händer imorgon så älskar jag er fyra. Mm-hmm. Vad ni gör med mig. Nu ska vi inte kunna sova. Mm. Okay. Det är mycket spännande. Klockan 11:30 så nu ska jag be att få lägga mig om ni ursäktar och tack så hemskt mycket för idag. Men jag skulle uppskatta om jag fick träffa er imorgon igen. Okej? Okay? Hej då! Jag ska se, jag kanske ska ha den här hatten i alla fall. Sätta den till den. Nej, gud vad nervös jag är. Nu måste jag lära mig den här texten. Jag måste gå och lägga mig nu, för det är min dag imorgon och jag är jättenervös. Det här ska bli hur otäckt som helst, men jättekul. Hej då! Jag måste lära mig lite text, förstår ni? Jag har haft en dröm. Jag lämnar tävlingen. Vad snygg jag var. Era svårigheter får ni lösa själva. Ni får sy, ni får hjälpa varandra. Hade jag dött, då hade jag dött i frihet. Få skratta ihjäl sig på det sättet, det hade varit ohyggligt roligt. Jag lyssnar efter fotsteg på min trädgårdsgång. Dina snabba fotsteg, kvällen känns så lång.